Ja, välkomna tillbaka och tack för alla bilder som ni har skickat in och fortsätt att skicka in dem. Vi kommer att visa en del av era bilder på slutet här i programmet. Det handlar om hundar. Bild på er hund och gärna om ni vill vara med själva också. Annars lägger vi ut dem sen på. Facebook. Nu har jag bjudit in en författare som man normalt kanske läser mer, eh, lite krim lite deckare, men nu handlar det om filosofi utifrån ett hundperspektiv. faktiskt, Håkan Nesser. Tack så Eller mycket. hur? Det är ju Norton som eh, filosoferar här. Jo, alltså Jag är bara uttolkad av hans eh, tankar. Ja. Efter. En afrikansk mm. lejonhund, eller vad heter de mer? Ja, Rhodesian Ridgeback heter de på riktigt. Afrikansk lejonhund heter de för i Sverige. Så han, han härstammar ju från, från savannerna i Afrika ja. någonstans. Och nu har vi en bild på Norton här också, eh, bakom eh, dig och mig. Vi ska titta också på er två tillsammans, för det är en så fin bild. Vi kan väl säga att Norton mm. eh, finns inte längre i, på jorden i alla fall. Nej... Nu tror man att han ger mig en puss där, men jag tror att han biter mig och att jag ska vara ärlig. Jag kommer jag inte det. riktigt ihåg, men, men det ser jag fint till i alla fall. För jag träffade <laughs> du en gång i London, för ni bodde i London, i New York, i, var ni i Berlin också? Nej, Nej men vi har varit runt. Alltså, så och han jag bodde var med lite på överallt. engelska Ja, Han var med överallt. Han, han var en globetrotter och han hade inga problem med att byta miljö. Jag reste runt och pratade om böcker och då kunde han ligga på hotellrum och väntan så jag pratade färre, så gick vi en promenad i någon främmande stad det var problemfritt för att han ser ju filosofisk ut och du har försökt tolka honom här nu vet man ju att hundar förstår mycket mer än man tror. Mm. Tusen ord äh, läste jag här i ny forskning. Jo, jag har också läst det. Så att, och det är klart att han, han, han var förståndig, alltså, mm. Norton, och, och Sen hade han ju också vetat hålla inne med sina funderingar, mm. vilket inte alltid filosofer gör. så Det är väl det som är skillnaden. Så jag tror att han <laughs> tänkte stort. Har du, har du haft roligt när du har skrivit det? här? Ja, oj, ja, alltså det var. Och sen var det ju ett sorgarbete för han var ju. Ja. Jag skrev ju i hans memoar: han, han dog ju, och det är ju inget problem för en hund att du är ju. Det ingår i kretsloppet. Så att säga. Men det är vi Människor som har problem med döden, men hundar har inte rätt. When A dog's gotta go, a dog's gotta go. Och det vet hunden om. Och, men för oss människor, att ta bort en hund... som heter... ja, för Det är så ah. intressant. Det där ordet hör man hela tiden. Ja, ta bort. Ja. Man vill inte säga att man avlivar. Ska ska ta det... Det? Man tar inte bort människor, Nej, men, men ska hundar man ta bort? tar man bort. Ja. Och Inga hundar dör naturligt i Sverige. Alla, alla tas ju bort. Mm. Men vad, som... hur, hur fattar man ett sådant beslut när man, ja, man måste göra det. Eller Vissa hundar gör det ju inte. De kan ju, man kan ju se gamla hundar som åker skateboard nästan för att de inte kan gå Nä. för att ägaren vill inte Nä. ta beslutet. Nä, Men man, man, så man så måste ju göra det när de är sjuka och, ja. och så Men hur gammal blev Norton då? Eh, 11 i stort sett. Mm. Vilket är en hög ålder för en så stor hund. Ja för en så stor hund så är ju ett, allt över 10 någon sorts bonus mm. kan man säga. Du, vad är det som gör att människor, Våra datorer har nästan kraschat, Väldigt mm. många människor har skickat in bilder på sina älskade hundar. Vad är det tror du, med <laughs> människan och hunden? Jo, men Man har ju en, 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 en relation till, till en hund som är, den är både obegriplig och mm. väldigt begriplig. Alltså, man, man tolkar ju in en massa saker som kanske inte är alldeles riktiga. Men alltså, det är ju en villkorslös kärlek. det är ju det mm. viktiga. Att Hunden är, ju, hunden är ju, älskar dig egentligen vad du än gör så att säga. Fast Norton verkar älska matte med men ja, han vill inte han riktigt det. visa dig det. Nej han, han vill ju vara lite diskret i det så att mm. när vi gick skilda vägar så här så, så <laughs> står han och tänker efter och så följer han efter matte då men han vill ju ge mig förstå, han funderar, det gör han egentligen inte han vet att det är säkrare med matte än med mig så att, det är det, var du då säkrare med maten? Eller? Nej, det vet jag inte. Men, men just den här hunden, som är ju är en enmanshund, så De väljer ofta en individ som är number mm. one. Sen är det andra hundar som kan liksom ha flera stycken. gillat mm. ja, gillade väl mig också, hoppas jag, tror jag, mm. det vet jag. Ni var ju jämt tillsammans. Ja, vi var jämt tillsammans. Och du har ju beskrivit åren utomlands. Nu bor du på Gotland, på Furilen, där du mer och mer slår dig ner och vill mm. vara... Men du, när du har varit i de här stora städerna så har du sett och varit med om mycket tack vare Northam mm, oh ja. och dina hundpromenader. Jo, men Man träffar ju människor inom hundpromenader. Alltså, mm. I New York till exempel så, så får jag aldrig hundar aldrig gå lösa, utan före klockan nio på morgonen i Central Park. Mm -hmm. Och Där det samlas ju då klockan åtta. Ungefär, så, så är Central Park är ett dog's paradise. verkligen då, där Hundar springer fritt. och sen, Klockan nio så klickar man fast hundar och går och kaffe. Böter. Det står poliser bakom buskarna och sen är hon en minut över nio så får man böta hundra mm. ja, dollar mm. eller något. Han har fått en, ni har skaffat en ny hund, efterföljare kanske man inte ska säga, men ni har skaffat en ny. Mm. En ovanlig ras, jag tror vi har en ja, bild på din nya hund. Alltså hund heter det, han ser ut som en... Vad heter han då? Han heter Hudson, mm. döpt efter Hudson River. Mm. Helt annorlunda urhund från ja, Mellanöstern, Israel. Föräldrarna var väl var väl urhundar, vildhundar så att säga, och det märks mm. ju på när man inte ser. Det ser verkligen varje ut. Ja, det är varg, räv, ut. Du, det är en speciell sten han sitter på. Ja, det är Nortons grav det där så mm. vi, vi går dit varje morgon egentligen och promenerar där och sen det ligger Askan. Hälften av askan efter Norton. Min fru Elke har en annan favoritplats på Gotland. Som hon, har, där hon har lagt askan. så Han är delad på. Han är på, delad på precis ja. som hon själv gjorde med er. Ja, så var det. Ja. Men, men den här sorgen efter ett djur den brukar man nästan skämta om. lite grann. Mm. Men det grann är ju en sorg som, ja, väl, alltså som en, man måste ta på allvar. Det är en, ja, dels är det här med beslutet. Då, att man faktiskt, Nu är det din sista promenad, mm. nu får du din sista måltid. Mm. Nu får du ligga i min famn för sista gången och nu får du en sprutan, så du, alltså det är en och sen, det att man, sen är hunden borta, och man, man hör ju hunden, man ser ju hunden. Mm. där han, har varit i, under det, för han är ju så närvarande och plötsligt så frånvarande. Mm. Och det här, alla hundägare vet ju det här, att det, mm. det är en tomhet som, som inte liknar någonting annat. Mm. Nästan. Människor dör, det är naturligt men de, de går ju bort utan att man tar bort dem. Mm. Det är ju skillnaden. Mm. Uh, men nödighet, och vissa de skaffar ju inte nya hundar för att de kan inte de vill inte uppleva det en Nej, gång till. att Men Nu har du bearbetat det i de filosofiska memoarerna. Och de, det är ju väldigt roligt att läsa vad Norton egentligen tänker. Ja, alltså det är ju, jag tror han tänkte ungefär så där. och han är ju en filosof och han är ju en eh, livsnjutare och oerhört klok alltså och stort och smått, han kan väga det, han vet vad som är viktigt och inte viktigt och han, han finns nu i hundarnas himmel, när jag är vid hans grav, jag, jag pratar ju med honom stort sett dagligen och frågar mm. hur han har det bra, han är fem, sex år gammal och han det är utmärkt bra i hundarnas himmel. Vi ses där. Det är samma himmel som vår. Ja, säger så ni något. kommer att träffas igen. Mm. Det är bredvid Norton här eh, så står en annan bok, eh, Ursen, Kalmans ögon. Mm. Eh, jag läste om det var i Aftonblad och det fick såna lysande recensioner mm. kring ditt språk och ditt sätt att berätta. Men det är inte riktigt en eh, av din, om man nu van att läsa Håkan Esser, så är det inte riktigt en sån bok. Ändå, tyckte jag. Ja, vad menar du med det? Nej, men alltså den här, <laughs> jag, tycker, ja, jag vet inte, den... men böckerna de är olika. Ja, är, ja, men den här är ju då till en början vi kan säga så mycket kan man ju säga att det är en lärare som det handlar om. Du går tillbaka och kanske hämtar inspiration från ditt gamla yrke. Jo, men alltså, jag, har ju, ja, jag har ju jobbat i 20 år som lärare och jag har inte skrivit om skolmiljö. på det. Jag har gjort ett något kapitel här och där men det här är ju nästan är hela lite handlingen. Det är lite intressant att du inte har gjort egentligen. Nej, men man, man får ju vara försiktig också. Men nu är det 95, alltså då var jag fortfarande lärare. Jag mm. jag jag tycker jag vet Så alltså ja. det såg det ut på en svensk högstadieskola på den tiden, det är ju drygt 20 år sen. Jo, den, den tillrör sig där. Alltså. Och, det är en... Och då dör den ja. här läraren. Som är alltså, Huvudrollsinnehavaren Eugen Kallman är ju död från början. Ja, Han har gått bort under egendomliga omständigheter. Och Så kommer det en ny lärare till skolan. Och så börjar man lite försiktigt fundera över den märkliga person han är Eugen Kallman. Han hade till exempel förmågan att se rakt in i själen på människor. När han, han kunde till exempel se på en människa om, om han har något väldigt mörkt på sitt samvete. Han kan se en mördare. Han kan bara titta och se att du har en mördares mm. ögon. Skriver han i sin, sina dagböcker. Mm. Det har han inte berättat om för någon annan men man hittar hans dagböcker. Mm. Och då börjar man ju fundera på hur vem var han egentligen och hur dog han? Mm. För när jag... Det, när jag läste det jag tänkte på som är ju så spännande att jag minns själv att man hade lärare som man funderade så på. Det var precis bara, de var där hela dagarna. Man fantiserade och hade en relation till dem och så visste man ingenting om deras andra liv. Det är det spännande. Och det är framförallt en lärare som jag fortfarande undrar över vad hon hade för liv egentligen. Ja. Och det är jätteintressant, för att man står inte där och berättar om sitt privatliv. som lärare. Nej, och sen har du 25-30 ja. ögon på dig hela tiden. Ja. Alltså. Och då, kanske det, då kanske det är en poäng att behålla lite integritet. Ja, det. Har någon Han är ju en sån här gammaldags lärare mm. som, är, som är oerhört bra och alltså mm. berättar och suggestiv och, och egendomlig. Och mm. Vi tycker ju om egendomliga lärare som kan... Mm som kan ha mörka hemligheter. Mm. Jag tycker nämligen att det jag sa att det var lite oerhört är att det är ingen kommissarie och det är liksom mer av en... Mm. Eh, det är mystik och det är spänning på ett helt annat par, lite långsammare, stillsammare spänning. Och mm. där man öppnar en burk så finns det en annan i. Mm. Jag är ofta ganska stillsam. Jag är, det är det? inte är mycket för action tror jag. Så att, <laughs> eh, ja, ja. Nej, men den är ju, det är ju framförallt det är det ju en standalone som det heter. Ja. Den går inte in i någon serie, utan nej, det, den är precis. en fristående roman som kanske är en, en kriminalroman. Du sa till mig en gång, jag minns när vi, vi sågs och jag träffade dig i London så ligger det på radböcker och bara väntar. Det tror jag du har missuppfattat. Ja, det jag alltså. missuppfattat. Ja, men, alltså, Det är en väldigt kort rad du i Du sa det till mig ja, det var och jag bara tänkte, hur ser det ut i ditt huvud? Nej, De ligger det, bara och väntar. Nej, men jag, jag, vet att du har sagt, ja, men jag tror att... Nej, nu det finns det ingen rad. Det är ingen rad? Nej, det är en kö på... En halv bok ungefär. Aha, det ligger och väntar, ja, det ligger en och vänta där. Ja, det ligger en och vänta. Men uh -huh. den tar ett år så att Men nästa jag operativ. tänkte då att det måste vara en sån enorm trygghet att det tickar på hela tiden. Ja, för samtidigt kan man ju göra andra. Jag har ju skrivit 30 böcker så jag har ju det mesta bakom mig. Det mm. inser jag ju. Men det är ju... Samtidigt märker man... Jag läste om vad Theodor Kalifatidis sa när han fick för att han skulle sluta skriva. Men mm. vad ska jag nu göra? Det är sån tyngdpunkten, en ryggrad ja. i livet försvann. Ja. måste, det kanske är för mig också, jag vet inte... att Tänka sig att det inte ha en bok på gång skulle kännas som är väldigt tom ut kanske. Men, men du har ju det hela tiden. Det finns väl inga hinder som, som hindrar att du fort, inte fortsätter? Nej, det gör du egentligen inte. Nej. Utan det, men, ja, men samtidigt ska ju, den ska ju vara, vara något läsvärt. Alltså, mm. Det ska ju vara så jag själv tycker att det är tillräckligt bra. Får mm. inte, jag får har du inte lagt undan senare. det som har gjort så? Att nej, det här funkar nej, inte? är väldigt lite. Alltså, jag, men jag, jag hoppas att jag stoppar i tid så alltså, att det här funkar inte. Vem skulle säga det till dig, ditt förlag? Ja, nej, ja, det, det jag inte Din fru vet. Jag kanske. Eller Aha. min hund. Alltså, det, ju, det finns ju ett test. Man läser högt och om hunden ligger kvar så är det bra om hunden går ut. Så, då duger det inte. Du läser högt det du skriver. Ja, för mm. då ser man om texten håller. Alltså, mm. För att, att texter som inte går att läsa högt då är det. Ofta och fel på dem. Ibland så den Norton och gick ut. Ja. Då fick du göra om. Jag får göra om. Ja. Men så kunde jag ge honom mat och promenad innan. Då ligger han alltid kvar. <laughs> så man kan fuska lite. Och ingen dubb då kanske inte var så bra att Nej. gå på hans omdöme. Men det, när det kommer en ny bok och den ligger så här, är det lika roligt fortfarande? Att den finns och att ja. människor... För den är, blir ju till genom varje läsare på något sätt. Jo, det, blir, det är roligare och roligare att träffa läsare. Så jag träffar mm. så många som som, som faktiskt läser och har läst mycket och skrivit och som tycker om det. Alltså, och det är ju det är egentligen poängen. Mm. Att, eh... Och kanske läser och hittar helt olika ja, saker som jo, du inte ens jo, har så. tänkt på själv. Jo, faktiskt. Och alltså. det mm. finns på läsecirklar som, som, som eh, diskuterar. Det. Så att det här med, med att böcker faktiskt, att de faktiskt blir lästa och att folk uppskattar det det är ju, det är ju själva grundbulten mm. i författarskapet. Den recension som jag läste var ju mycket som hyllade mycket ditt språk och ditt sätt att uttrycka olika saker med olika nyanser. Mm. Är det sånt som du blir glad över eller känner du bara att det är lika Nej. bra att inte bry sig om några Nej, Jag blir mycket glad. För det. Ja. Jag, jag tycker själv, jag menar, jag är så petig med språket mm. och jag kan sitta och fundera över små ord. Ska det, ska det stå bägge eller båda? Mm. De är ju synonymer och då känner jag att nej, det passar bättre med båda. Är det begge. nästan som musik att det här Ja, det är förmodligen är det någon. Bättre. Det är någon sorts musikalitet antagligen. Sen mm. kan det ju vara att jag, folk tycker att jag är tondöv ändå eller att det stämmer inte. Men för mig är det ju... Uh, jag skriver ju om varje bok tio gånger. Alltså. Det, går, jag menar, det går ju med dator ganska lätt. Man läser igenom mm. och så ändrar man flyttar lite mm. hit och dit. Så att det och då kan det vara sådana där ord som inte riktigt nej, som skaver lite. Ja, det är för lång mening för kort mening mm. eller... Mm. eller Någonting. Men, men det, jag gör det ju så mycket, så jag är glad att, att folk mm. lägger märke till det. I varje fall. Du, ditt eh, nya tillhåll, eller verkligen din älsklingsplats, har ju blivit Gotland. Mm. Och En eh, speciell plats på Gotland, Furilen, som är ganska ensligt. Oh, ja. Och Det finns massor med djur där, som hör numera befolkar din ja, det. omgivning. Dels det finns det vilda djur, kaniner och skraka, ja, eller skarvar. Hästar, ja. sex hästar. Vi ska se om vi mm. ser också här. Det är väldigt det det. intressant att ha hästar som man inte ens rider. Det gör ju inte du. Nej, men min fru rider ja, dem. De gör dem i födelsedag så de kan man inte rida på henne. Alltså, men men de, har ju, de går ju lösdrift. Alltså, de jag tycker det är synd om hästar som står stallad och tittar mm. in i vägen. Men ju vad, nu när du är så inne på hundar och så, vad, är, hur, vad har du för relation till hästarna? Ja, det blir skoj. Eller är men de är. Sen har de ju tålamod. Alltså ja. Man kan ju stå och titta på en häst i en timme och han rör sig inte. Han står och tittar på mig tillbaka. så Jag vinner ju aldrig en sån duell utan man måste liksom. Och så har de tålamod. Ja. Och det, är ett, det är ett lugn. Du kan aldrig ha bråttom med en häst. Jag, menar, jag, jag tar ju hand om dem lite. Jag ger dem lite mat och jag leder dem hit och dit. Och cyklar med dem i snö och sånt där kan jag göra. Men jag rider inte. Cyklar du med dem i ett snöre? Det ju ja måste då Det är ja Det lite motion ibland. Men du, varför du, försöker du inte rida. Du ramlar jag ju av. Du är rädd för det. Nej, men alltså jag är, om du ser mig på en islänning... Alltså jag, jag, är ju, jag ser ut som Don Quixote. Alltså cut, <laughs> lång kutrygg, fötterna släpar i marken. Det, ser bedrövligt, det skiter väl jag i hur det ser ut. Men, men nej, cykel och snör är cykel bra. Och du, det finns ju en väldigt speciell relation mellan först flickor som jobbar i stallet och bara älskar att vara där, mm. och sen är sen kvinnor som och många av mina som återupptar det där intresset. Mm. igen. Förstår du fascinationen? Ja, för hästar förstår jag. Jag tänker på, på Gullivers Resor, fjärde boken. Mm. Hästarnas öder Hästarna är de ädla människorna, mm. eller de ädla varelserna och vi är de lågsinnade typerna. Och, och det här ädelheten som hästen mm. har, med, med, med bara hur, de, hur de ser Håller ut, hur de ser rätt. på mig höjer huvudet och... och, och man får ögonen. respekt för mm. dem. Alltså, ja. Mm. så jag förstår alltså först när hon är för hästar absolut, mm. men den är, det som du säger den är ofta dödligt här. när jag fick uppsatser i årskurs sju mm. så handlar, skriv om vad ni vill säga. så handlar åtta av tio av tjejuppsatserna handlar om deras mm. häst det är årskurs nio är det borta helt, det finns ja, två kvar för så försvinner och sen så kommer det tillbaka mm. så, ja det är pojkar som, som drabbar dem då du, ska visa lite bilder på vad jag hinner med några stycken här eh, vi tackar alla som har skickat in här är en liten, söt... Det ser ut som en liten hund, ja. En blandras i det. De är ofta väldigt trevliga. i Fyra månader bara. Mm. –Men väldigt mycket leksaker. –Väldigt mycket leksaker. Ja. –De kan ju se Oj, hur som helst. Att de fattar att de är samma ras, det kan man ju undra. Ja, för de... det tycker jag också är konstigt. De ser så olika ut. Det där är ju väldigt... En hund som ser ut att trivas i snön. –Ja, han har kläder som mm. är vi uppmanar er där hemma att fortsätta skicka in bilder, vi lägger ut dem på vår Facebook-sida för att det är roligt. Och jag tycker som du, det är så konstigt när de är så olika att de ändå förstår att de är hundar. Mm. Ja, ja. Det, det är obegripligt. Är det en trevlig hund din senaste? Ja, han är jättetrevlig. Alltså, ja. men han är inte alls, jag kan inte ta med honom, utan, han får vara på Gotland. Han tycker Stockholm är det slamrar och det bullrar. Han vill bara gå hus. gå in på kaféer kan han göra, men utomhus... Men på Gotland är det en superb plats. Man får ju vara där hela tiden. Mm. Låter underbart. Ett härligt hundliv. Mm. Tack så mycket för att du kom. De som älskar hundar tycker jag ska läsa Nortons filosofiska memoarer. Och Ursen Kalmans ögon, som också är också väldigt spännande och intressant när man dör och lämnar efter sig någonting som är som en skatt, nästan. Mm. Av tankar, framför allt. Tack för att du tog emot mig. Igen. Ja, tack för att du kom hit. <laughs>